33, ela recebeu Baby, por 1.360 kronor per 6 timmars arbete. So, 1.360 kronor motsvarar 16 timmars arbete. For mycket för hon för 20 timmars arbete? Så vi kan väl kanske titta först. Hur mycket får hon på en timme? Om vi dividerar det med 16, dividerar vi med 16 så har vi en timme. Vad blir det då? 1.360 dividerar med 16 så det är 85 per timme. 85 kronor per timme. Så får vi för 20 timmar så har vi 85 kronor. Det blir så här med 20. Så har vi 0 där. 0. 1.700 kronor. B. Hur många timmar måste hon arbeta för att få 5.000 kronor? A. Så har vi 5.000 kronor. Motsvarar hur många timmar? Vad säger vi? X timmar då. Så att om vi dividerar det med 8, kanske 85. Så om vi dividerar 5000, dividerar med 85, då får vi 5000. Dividerar med 85, så får vi ungefär 58,8 timmar. Ungefär 60, ja, 59 eller 60 timmar.